Italiensk julmusik från 1700-talet och keltiska medeltidsvisor, det är exempel på tidig musik som kommer att framföras på Musikaliska i Stockholm när vinterupplagan av Early Music Festival arrangeras imorgon. På Stockholm Early Music Festival är det barockens, renässansens och medeltidens musik som står i centrum. Det är en slags legitim tillflykt till dåtiden, men framförallt så tycker jag att den tidiga musiken tilltalar nutida människan för att den pratar ett rakt språk. Den går direkt in i hjärtat. Och en av festivalens internationella gäster inspirerades av franska barockmusikern François Couperin att skapa en föreställning med en Laterna Magica. It's like concerts. Optical concert. It's a dialogue between harpsichord and Laterna Magica. Like a dream, a little. It's a way to listen to the music, to enter. It's a door which can help to listen and to understand sometimes the music also. For me, it's like as an adult, I like to dream like a child, and I would like to offer it to people. En early music-fantast som kommer att medverka på morgondagens festival är Vasilis Bolognassos, känd radioprofil med ett lika passionerat förhållande till musiken som till sina lyssnare. Varmt välkommen ska du, min hedersgäst, vara. Mitt namn är Vasilis Bolognassos och jag inleder med Lindvärn. Vi är många som har slagit på radion med lite extra förväntan på söndagmorgnarna. För det var då som Vasilis Bolognassos med varlig hand ledde oss in i den tidiga musikens land. Det stora genombrottet kom när jag var 6 år. Och det var, vi gick hela familjen tillsammans, då menar jag även mormor och morfar, till ett oratorium. Det var Händel och det var i Aten. Och jag blev fullständigt lycklig. Alltså, jag kände mig lycklig. Det finns inte bättre ord. Och när vi kommer ut ur konserten, det kommer jag aldrig att glömma, så visslade jag olika saker. Och framförallt då var Alleluja-kören som jag blev alldeles... jag tyckte det var så underbart. Och då sa morfar till mamma att nej men, min dotter, nu har vi förlorat barnet. Lille Vasilis fastnade för musiken från 1700-talet och bakåt. Något av ett musikens svarta får i en familj som annars dyrkade 1800-talet. Jag gillar inte det här stora gesternas musik. Jag tycker att det är fånigt. Du kan uttrycka stora känslor på ett väldigt spartanskt sätt. Passionen för musik ledde honom till radion. Vad är det som du har velat ge till lyssnarna då? Att förmedla min kärlek till musiken, mina känslor till det. Du, jag lyssnade på det här. Vad tycker du om det här? Det är så. Därför pratade jag. Jag hade min, alltså du hela tiden. Det var det. Alltså, jag ser alltid en person som jag talar med. När Vasilis Bolognassos nu slutar efter 33 år på radion har hundratals lyssnare hört av sig. Som en sista hälsning till sina lyssnare vill han skicka med sin senaste favorit. Passacaglia della vita, eller Livets dans. För att kunna leva måste man också kunna dö. Det känns så oumbärlig, den här sången. Det rymmer allt, va? Nej, nu jag känner mig... Jag som pratar om sentimentalitet, så får vi... Ja.
Och sånt kommer jag inte kunna göra någon mer. Bisogna morire, bisogna morire, bisogna morire.